Välkomna till Insider. Hur gick det egentligen för småpartierna, de där som var här före valet och ville in i riksdagen, de som hade alla möjliga synpunkter på ja, det mesta? Några av dem trodde faktiskt till och med att de skulle komma in i riksdagen. Hur många röster fick de egentligen? Nu, det ska vi redovisa senare i programmet. Först ska vi gå till kvällens huvudtema. Det handlar om hur Skatteverket jagar enskilda och småföretag, mycket hårdhänt dessutom, men tillåter en del andra människor att göra svindlande affärer och sen inte göra rätt för sig att betala skatt. Vi ska börja med att titta på en man som har lurat andra i decennier. Och på torsdagar då, så kan ni alltså komma hit och det händer vuxensköna grejer. Okej. Okay. Mycket vita strumpor, precis som på, vad heter det, TV Kärlek. Rösten ni hör tillhör Mikael Eklöf. De manliga aktörerna på filmen har fått betala Mikael Eklöf 80 kronor för att få medverka i porrfilmen Spermafesten. Nu kommer folk tro att vi har fejkat det här, för det är ju storsprutarmatten. Han är alltid framme när jag tittar. Filmen resulterade i en uppmärksammad dom under 1993 där Mikael Eklöf som spelade in filmen dömdes för koppleri. Mikael Eklöf hade också klippt in Sivert Öholm i samma porrfilm som han dömdes för och deltog därför i en studiodebatt i Sveriges Televisions Godmorgon Sverige. Det här är en kloakkultur helt enkelt som Mikael håller på att syssla med, va? Och det är livsfarligt om vi får det här och om vi inte säger ifrån. Mikael, har du ingen förståelse för att Sivert privat är upprörd över att du utnyttjar honom på detta sätt? Jo, men jag håller ju fullständigt med vad Sivert säger. Jag har ju aldrig gått ut med att Sivert är med i den här filmen, utan den här filmen har ju fått uppmärksamhet tack vare tidningen. Ja, du har i ett reklamblad för filmen på porrklubb i Stockholm skrivit "Se Sivert i succéfilmen" och så vidare. Ja, men det är ett missförstånd. Det gällde TV-loket. Efter domen hävdar Eklöf att han har lämnat porrindustrin bakom sig. Han driver nu flera populära datinghemsidor på nätet. Mikael Eklöf är även en mycket aktiv företagare och har startat bolag på löpande band. Insider har hittat 15 aktiebolag som på ett eller annat sätt varit styrda av Mikael Eklöf. Tyvärr går det inte så bra för de här bolagen och idag är endast ett aktiebolag verksamt i Sverige. Resten är i konkurs eller verksamma utomlands. Insiders kartläggning visar att 12 av dessa kursade företag saknar bokföring. 12 fall av bokföringsbrott. Eklöfs bolag har stora skulder till enskilda företag och samhället. Den totala skulden till stat och enskilda fordringsägare är uppe i över 10 miljoner kronor. Och då ska man notera att skulderna i företagen från 80-talet är borträknade. Har det förekommit affärshändelse och de inte är bokförda, finns ingen bokföring. Konkursgäldnären kan inte prestera, leverera någon bokföring. Då menar jag att då måste man inleda förundersökning. Är det ett grovt bokföringsbrott så får man nog räkna med många gånger att påföljden blir fängelse och näringsförbud. Är det verkligen möjligt att ha 15 olika företag där de flesta gått i konkurs utan bokföring? Där underskottet är på flera hundratusen kronor, där bilar och inventarier försvinner och där man använder bulvaner i bolagsstyrelsen utan att i slutändan få näringsförbud? Enligt Ekobrottsmyndigheten är detta ett brott som ska åtalas, men Insider kan visa att det är fullt möjligt och att systematiskt företagsfusk inte prioriteras av myndigheterna och inte leder till åtal. Konkursförvaltare Peter Roth har varit delaktig i 3 konkurser med bolag som varit kopplade till Mikael Eklöf. I samtliga konkurser saknas bokföringen. Jag tror att det hamnat i någon container, att man slängt det bara. Det är normalt att man gör så i den här sortens konkurser. Det finns människor som sätter i system att se det som en affärsidé att försätta bolag i konkurs vid ett visst skede.
I Insiders kartläggning ser vi också att han använt sig av bulvaner i bolagsstyrelserna i åtminstone 6 bolag. Vieste och Newcom är anmälda till Ekobrottsmyndigheten. Här erkänns det öppet att bulvaner sitter i styrelsen och att Eklöf i själva verket styr företagen. Än så länge inget åtal och därför inget näringsförbud. Så sedan 2002 har Mikael Eklöf startat de här 4 företagen. 3 av dessa är numera i konkurs och saknar även bokföring. Konkurserna är staplade på varandra och livslängden på företagen efter att Eklöf gått med i styrelsen är i genomsnitt mellan 1 och 2 år innan de går i konkurs. Jag tror att det har gått bra för Mikael. Och att han samlat på hög och sen så har han plockat ut det som fanns i bolaget och lagt ett nytt bolag och dumpat det gamla bolaget och så har han på sådär. Som konkursförvaltare har man en skyldighet att anmäla alla oegentligheter till Ekobrottsmyndigheten. Peter Roth har anmält alla 3 företag som han tagit hand om. Redan 2002 aktualiserade han frågan om näringsförbud. Idag, 4 år senare, har fortfarande inget hänt. Det finns vissa av handläggarna på Ekobrottsmyndigheten som är lite mer intresserade och lyssnar på vad vi förvaltare har att säga. Men det brukar vara ganska stort ointresse från deras sida. Jag vet inte varför. De som drabbas hårdast är småföretagare som Eklöfs bolag är skyldiga pengar. En som drabbats av Eklöfs konkurser är egenföretagaren Ulf Norman. Alltså totalt sett så det är nog cirka 30 000 ungefär som vi förlorar. Det är mycket pengar för ett litet företag. Det är jättesvårt att hämta igen det. Dels när det är arbetstiden är ju en sak och sen är det ju sånt som vi köpt in då och får leverantörsskulder på. Det är väl det som är besvärligast. I början av 2000-talet tog Mikael Eklöf över anrika Mems slott i Söderköping. Ulf Norman togs in för att renovera fönster i den stora fastigheten. Ulf Norman hade inlett arbetet på slottet och köpt in ett stort varulager. Men efter en tid så läste han plötsligt i tidningen om konkursen. Då tog vi kontakt med en konkursförvaltare. Men han ansåg att chansen att vi skulle få någonting där var nästan noll. Vad jag har förstått så är det väl ganska ovanligt i sådana fall att man får någonting som liten företagare. Lennart Olsson utsågs till konkursförvaltare av tingsrätten. Hans uppdrag var bland annat att sälja slottet och ta in bokföringen. Man ska notera att i det här bolaget finns den enda kända inlämnade bokföringen i alla Eklöfs konkurser. Men det tog ett tag innan papperna kom in till konkursförvaltaren. I det här fallet så tog det väldigt lång tid innan bokföringen kom in. Och det var ständiga diskussioner, för den låg hos en bokförare som var namngiven och hade adressen och telefonnummer. Och vi tjatade både på Eklöf och på bokföraren om att vi måste ha bokföringen. Och det tog flera månader. Men den kom faktiskt. Det stod några påsar i receptionen en dag. Bokföringen såg till en början korrekt ut, men när Lennart Olsson synade penningströmmarna så såg han ett märkligt uttag. Det fanns uttag som hade gjorts då utav behörig firmatecknare på 300 000 kronor som inte hade några underlag. Som jag konstaterade efterhand när jag gick igenom bokföringen och ytterligare en gång. Och det där blev en fråga då som vi höll på att diskutera då och ältade ett tag. Och då blev konsekvensen att det fanns ett misstanke där om att det kunde vara bokföringsbrott. Då. Vad sa åklagaren då? Eller? Nej, han bedömde att det inte var det. Så att, men det är hans sak att ställa till det. Mikael Eklöf har idag ett enda aktivt företag i Sverige. Bonus Beats AB. Detta aktiebolag äger en rad olika hemsidor. Bland annat dessa. Större delen av hemsidorna går ut på dating. På exempelvis hemsidan tastycat.se så kan man knyta kontakter med andra personer och betygsätta deras bilder och privata videofilmer.
På flera av Mikael Eklövs hemsidor hittar vi annonser för att köpa bolag i Estland. När man klickar på länkarna hamnar man på en hemsida som säljer färdiga aktiebolag för 15 000 kronor. På hemsidan erbjuds man paketerbjudande, nyregistrerat bolag, bankkonto med internet, beställ Visa, plastkort. Längst ner på sidan fylls det även i med texten bra plastkort. Skaffa ett huvudkonto och utrusta dina anställda med varsitt kort för till exempel löner. För att testa vad det är för typ av verksamhet som bedrivs via den här hemsidan så ringer Insider ett av kontaktnumren. Ja, Erik. Du, jag var inne på nätet här och kollade lite grann och då kom det fram att man kunde öppna ett bolag i Estland. Ja, just det. Hur tycker man ska gå tillväga? Det enklaste, alltså för att starta bolaget är inga problem. Nej. Det kostar 15 000 svenska och så behöver du ett pass bara, eller den personen som ska sitta i styrelsen måste ju vara med då. Ja. Om man då att det som bolaget i Estland då och ja. Jag då handlar in grejer. Ja. Och sen säljer jag vidare till Sverige. Ja. Kan jag ploppa ut pengar också från Estlands bolag då, utan att det blir något konstigt med myndigheterna? Hur gör man? Ja, det ska inte vara något problem. Sen har du inte betalat någon skatt alls. Det är om du exempel, köper fastighet i Spanien eller i Sverige eller vad som helst. Ja. Men hur mycket kontroll har svenska myndigheter mellan Estland och Sverige och sånt där? Alltså det här är ju ett aktiebolag. Det är en juridisk person i sig själv. Så att ja. Säga. Det är inte du. Nej. Utan det är liksom ett aktiebolag bara. Så det är liksom, det är liksom ingen kontroll. Det hela låter som ett klassiskt upplägg för att slippa skatt. Mannen på telefon heter Didrik Selder. Han har suttit i styrelsen i flera av Mikael Eklövs bolag och är dömd för privat införsel av sprit. Men även flera fall av bedrägeri i samband med bolagsaffärer på 80-talet tillsammans med Mikael Eklöv. Tillsammans har de även det estniska bolaget Zero Systems Oy. Du, kan vi träffas någonting? Ja visst, inga problem. Och om en liten stund så ska vi se när våra reportrar hittar Eklövs estniska slott där han påstår att han håller på att anlägga en barockträdgård. Och så ska vi se vad Eklöv själv säger om sina affärer. Vi är strax tillbaka, häng med då. Finns det någon uppenbar dört om dig som jag bör veta om? Är du homosexuell? Är du narkoman? Eller finns det någonting som jag bör veta om dig? Finns det någon uppenbar dört om dig som jag bör veta om? Är du homosexuell? Är du narkoman? Eller finns det någonting som jag bör veta om dig? Välkomna tillbaka till Insider som handlar om hur en del människor kan klara sig undan skattemyndigheten, Skatteverket i decennier, medan andra jagas stenhårt. Reportaget om Mikael Eklöv fortsätter. Vi befinner oss i Estland och ska träffa en man som säljer aktiebolag via en hemsida. På Viru Hotel. Ja, jag bor där. Så tänkte vi mötas där nere i baren. 1:30 är bra. Gör du det? Ja, kallå. Hej. Mannen vi ska möta heter Didrik Selder. Han driver ett estniskt bolag tillsammans med Mikael Eklöv och är dömd för flera fall av bedrägeri på 80-talet. Vad är det där båtgrejer eller? Ja, jag jobbar med båtar. Reservera tillbehör, det är min grej. Om jag frågar dig då, genom att om jag säljer på Sverige och så har jag anställda i Sverige också. Hur fan gör jag då? Alltså, för att de ska ta ut löner. Då tänkte jag, kan man ta ut det på korten och sånt där så det försvinner. Så ingen ser någonting. Nej. Då skulle jag nästan föreslå att om man gör, de ska åka runt som säljer. Ja. Ja. Men vi ska jag vet jag ett bolag som skaffade ett bolag för att sälja. Ja, det kan man ju också. De lägger upp ett bolag själva. Och så blir de anställda och tar de ett
Ja, så får man inte ta ut någon lön. Då kan vi vänta till att ta ut vinst istället. Då tar de ut vinsten. Ja. Och så tar man det på kortet då? Eller? Ja, de får göra hur de vill. De har ju ett eget kort på sitt eget bolag. Men om man tar kortet, det är ingenting som svenska myndigheter kan se någonting av. Utan det faktiskt är... De ser ju bara att det är ett estniskt bolag som har tagit ut. I Sverige? Ja, men de vet ju inte vad det är. Men det är ett estniskt bolag. Det är inte han personligen eller hon personligen. Finns det pengar på kontot kan du ta ut pengar helt enkelt. Du köper någonting. Ja. Men det måste redovisas och det görs ju från Visa som möjligt. Nej, det görs från banken här, men det är ingen bokföringsmässigt, utan de där bankutdragen, de går ju till bokföringsbyrån. Okej. Och de bokför ju det så att säga. De kommer ju fråga dig eller någon annan, vad är det här, vad är det du har köpt här, vad är det här för någonting, bla bla bla. Hur det ska bokföras. Alltså problemet tycker jag i Sverige överhuvudtaget är att skattemyndigheten misstänkliggör. De förutsätter nästan att alla egenföretagare är skum, så. Ja. Jag har ärligt redovisat att vi vill fuska med lönerna för de anställda. Inte någon gång har Didrik Zelder sagt att det här är ett olämpligt upplägg, utan han har snarare hjälpt till i våra planer. Vi frågar Skatteverket i Stockholm om denna företagsidé. Ja, reaktionen är ju att det är oseriöst. Ja. Man riskerar att försätta kunden i en taskig sits om vi upptäcker det, så att säga, att man har fuskat med lönerna. Kan man upptäcka det? Ja, det kan man göra. Genom just samarbetet vi har med estniska skattemyndighet finns ju goda möjligheter. Och som sagt, vi kan spåra såna här kreditkortstransaktioner och så vidare, så att det är goda möjligheter, skulle jag påstå. Men Didrik Zelder, som står bakom företaget, håller inte med om Skatteverkets uppfattning. Ja, men skattemyndigheten i Sverige, men de tycker väl kanske att allting som är utanför Sverige är oseriöst. Det kan väl inte jag svara någonting på. Och framförallt så bedriver vi inga bolag i Estland. Utan det är ju andra människor. Så jag förstår inte liksom vad det är oseriöst om de öppnar bolag genom oss eller genom någon annan. De flesta som har bolag, de får jag förutsätta att göra seriöst. Kunder får ju liksom göra vad de vill med bolag. Vi bedriver ingen skatterådgivning eller något sånt. Vi säljer ju ett bolag. Ja, alltså spontant tycker jag att det finns kanske ingen anledning. Om man bara ska bedriva verksamhet i Sverige så finns det ju ingen anledning att bedriva den genom ett estniskt bolag. Om man inte har någon baktanke med det hela att försöka undgå skatt eller kanske att man försöker lura borgenärer, fordringsägare. Då det kan ju vara svårare att få in pengar, fordringar från ett bolag utomlands. Det är svårare för kronofogden att kräva in pengar och så vidare. En fråga vi har är om Mikael Eklövs bolag Zero Systems har något att göra med Didrik Zelders bolag Estland. På hemsidan sägs det att Didrik Zelder driver bolag Estland från den här företagsadressen, som är exakt samma adress som Mikael Eklövs bolag Zero Systems OY, som Didrik äger 100% av aktiekapitalet i. Det bolaget ni bedriver, Zero Systems, som har samma adress som de här som startar upp bolagen, vad är det för något? Ja, det är ingenting som jag vet vad jag är. Men efter några minuters samtal ändras hans minnesbild av Zero Systems OY. Ja, jag känner till det. Okej, för det gjorde du inte nyss. Nu förstår jag inte, men vad är det du vill att bolaget sysslar med? Eller vad ja, är det? Det var nyfiken på. Vad den gör? Den äger lite fastigheter. Det är den gör. Och så är det rent slump att det är på samma lokal som någon som ska starta ett bolag. Ja. I de 15 bolag som har koppling till Eklöv kan man se att han har tagit över bolagen från tidigare styrelser. På företaget Tralmaxa AB finns en Thomas Östensson som startat bolaget. Den här personen är välkänd på näringsorganisationen Svensk Handel i Stockholm. Ja, han har figurerat i många år i den här branschen, där många av de bolag som bedriver sån här verksamhet har sin begynnelse i där Östensson har startat upp dem. Alltså en typ av lagerbolagshållare har han varit, där man snabbt kommer igång med bolag och i många sammanhang slipper ställa upp med pengarna som behövs 100 000. Det har varit annonsskojerier, det har varit fakturabedrägerier, det har varit postorderbeställning där det inte har varit schysst och så vidare. Så att
det är uppenbart att de individerna som vill ägna sig åt sånt har sökt upp den här verksamheten hos Östensson och startat upp där. Thomas Östensson finns även med i andra av Mikael Eklövs bolag. I bland annat Hot Rod AB så hittar man Östensson som grundare. Det är en fullständig skandal att de här människorna inte får näringsförbud. De ska ju inte kunna bedriva någon form av verksamhet. Jag menar, de har satt sådana avtryck när det gäller den här typen av brottslighet och starta upp alla dessa bolag, alla konkurser och allting, så att det skulle ha varit stopp för länge sedan. Under 2004 så köpte Mikael Eklöv som privatperson ett slott i Estland för 300 000 svenska kronor. Värt att notera här är att Mikael Eklöv hade 0 kronor i taxerad inkomst samma år. Under samma år gjorde också kronofogden utmätningsförsök i Stockholm för att betala en del av Mikael Eklövs skulder, utan resultat. Idag ägs slottet av företaget Zero Systems OY och slottet hyrs ut per dag eller veckovis från en hemsida där man kan läsa. Är ni 25 personer delar ni på en kostnad på cirka 2 000 kronor per dag. I texten beskrivs slottet att ha ett trevligt landkök med öppen spis, moderna restaurangmaskiner som underlättar och stimulerar till rolig matlagning och umgänge i och kring köket. En komplett DJ-utrustning med mixer, CD, vinyl för partyfolket. Ta med er favoritmusik och festa natten lång. Längst ner på sidan med uthyrningsinformationen står det: huset är inte färdigrenoverat. Vem vet om det någonsin kommer att bli det. Det kan vara en kakelugn som ska monteras i ett rum. Originalfärg som måste skrapas fram på bröstpaneler. I huset bredvid slottet träffar vi en av byggjobbarna. Vi frågar om ägaren till slottet finns i närheten. Is Michael home? Michael? No. No? He's still in the Pulsum. Oh. Today or when will he be back? He coming back. Today? Today. Okay. In an hour or later? No, maybe an hour. Okay. Should we wait for him or if you want to talk to him? Poor Michael. Okay. I closed. Okay. He know I want to speak. He don't want to talk to us. Nästa morgon ringer Mikael Eklöv upp insiderredaktionen. Så vad jag har lite obehag av nu, det är ju om det helt plötsligt ska dyka upp sån här etnisk maffia som inte vet var jag finns. Så helt plötsligt ska de dyka upp i någon slottspark i Estland där jag jobbar i sommar. Jag har problem med olika grupperingar i Stockholm. Därför vill inte jag vara så mycket i Stockholm. De känner inte till att jag håller på med en barockträdgård i sommar. Totalt 15 bolag. 12 saknar bokföring. 6 bolag har bulvaner satts in i styrelsen. Personbilar försvinner i konkurserna. När det gäller de här bilarna som i de konkurser jag har haft med anknytning till Mikael Eklöv, då har vi inte hittat några bilar. Men det har funnits bilar i företaget? Ja, det har det funnits. Vi har hittat en annan variant är ju att man ser att det finns parkeringsböter och liknande. Och då kan vi ju den vägen hitta bilarna så småningom. I Vieste AB har även antikviteter köpts in i bolaget för cirka 1,5 miljoner kronor på den högt ansedda auktionskammaren Bukowski. Antikviteter som inte går att finna i konkursen för Vieste. Om de här antikviteterna hade funnits kvar i företagets lokaler exempelvis, hade det varit föremål för att gå tillbaka till fordringsägarna? Ja, det är ju det som en konkursförvaltare normalt gör. Han går in i ett lager och säger att här fanns det tillgångar, de tar vi hand om. Och, ja, vi hade skickat alltihopa tillbaka till Bukowski och var det ner någonstans och sålt dem där. Det är ju bästa stället att sälja på, det hade vi gjort. Fanns de kvar? Nej, vi har ju inte sett någonting av det.
Som tidigare nämnt så är den totala skulden i samtliga bolag uppe i en ansenlig summa pengar. Strax över 10 miljoner kronor till stat och enskilda. Huvuddelen, 7 miljoner kronor, är skulder till enskilda. 3 miljoner kronor är skatteskulder. Är det här något av allmän intresse, tycker du? Tycker du att det är något intressant att Micke Eklöf har gjort dåliga affärer 10 gånger? Hur kan det komma sig att bokföringen saknas i de här bolagen då? Jag vet inte vad du pratar om. Du får väl skriva ner alla de här frågorna. Det är nog bäst att flagga ut faktiskt och skita i och ha massa svenska bolag, för det är så krångligt. Det är så mycket papper som ska skickas in och skrivas på och skötas. Det är bättre att flagga ut. Men är det inte så det ska vara, att man ska kunna titta i ett aktiebolags årsredovisning och så? Jo, det tycker jag absolut att det ska vara. Så att man inte kan... Men jag säger att jag kanske inte är lämpad för att driva företag i Sverige. Jag kanske inte är tillräckligt kompetent för det. Ah. Jag kanske är mer kreativ och bara kommer på roliga idéer. Jag kanske inte är en förvaltartypen. En förundersökning angående Eklövs bolagsaffärer har legat vilande sedan 2003. Den omfattar enligt uppgift 7-8 bolag. Förundersökningen startade alltså 2003 och under tiden har den flyttats mellan 4 olika åklagare. Omflyttningarna handlar delvis om den hårda arbetsbelastningen på åklagarkammaren. Den nuvarande åklagaren vill inte ställa upp på intervju, men säger på telefon att man måste prioritera mellan de fall som kommer in. Det är ett faktum som vi lever under. Ja. Och vissa mål blir aldrig så högt prioriterade att de kommer till utredning helt enkelt. Ja, just det. I alla fall inte till ett avslut. Då. Och jag vill inte bekräfta exakt vilka bolag som förekommer som misstänkt. Men det är flera bolag där han förekommer som misstänkt. Ja, okej. Det finns ingen risk för att det preskriberas nu. Men det är en del av dem är äldre och sådär. Ja, det finns väl faktum är att en har preskriberat vilket är oförskott. Och det är avskrivet också. Ja, okej. Och sen så är det väl risk i något bolag att det blir preskription. Det kan jag hålla med om. Vi är för tröga i det här landet. Alltså systemet är för långsamt. Man hinner ställa till alldeles för mycket skada innan myndigheterna hunnit fatt. Och då sätter man verksamheten i konkurs och så sitter det någon målvakt där och så finns det ingen bokföring. Och sen, då är man redan igång i nästa steg. Och då är man i ett annat bolag. Och då är det samma träglande där så att säga. Så att man hinner ju aldrig fatt dem. Jag ser framför mig en lång tids fängelse på grund av att det här har dykt upp. För det här har jag inte ens hört ljud av. Men du har väl väckt liv i det här? Du väcker ju liv i någonting. Så för mig är ju konsekvensen att nu får jag jättemycket trassel och får försöka agera efter det. Finns det någon uppenbart dört om dig som jag bör veta om? Är du homosexuell? Är du narkoman? Eller finns det någonting som jag bör veta om dig? Jag lägger gärna 1 eller 2 månadslöner på att göra en film om dig. Och jag undrar bara, är det okej? Jag har ju dig på tråden nu. Är det okej att jag gör samma research och jag gör samma geggamoja på dig? Och det är ni, dina nära stående. Ja, sen det här reportaget gjordes så har Kronofogden ansökt om att sätta Eklövs sista svenska bolag i konkurs. Bolaget var då redan tömt på tillgångar.